Hej, god morgon och välkommen till Utbildningsradion. Vi ska börja dagen med ett program ur vår serie om landskapsstenar. Och idag ska det handla om Östergötlands landskapssten, kolmårdsmarmor, som man kan se i bland annat fönsterbänkar och golvplattor. Fråga om det finns någon bergart i Sverige som har nått en sån spridning som Östergötlands landskapssten, kolmårdsmarmorn. Redan i tidig medeltid så började den brytas i kolmården i marmorbrottet. Och det var då framförallt till flera slott som den gick till. Drottningholms slott och Stockholms slott har kolmårdsmarmor som fasadsten. Och den har ju i modern tid fått en mycket stor spridning i många lägenheter där den ingår i fönsterbrädor och i trapphallar. Den här kalkstenen, den är mycket gammal. Man räknar väl med sådär en 2 miljarder år. Alltså mycket äldre än de kalkstenar vi hittar på Gotland och Öland. Det är en riktig urkalksten. Och den har lite speciella egenskaper. Den har omformats under årmiljonerna och den avsattes ursprungligen som ett kalkslam i grunda vattensamlingar i Mellansverige. Från Östergötland och in i Bergslagen. Då såg det helt annorlunda ut där. Det var öar med vulkaner som spydde ut aska och den här askan blandades med kalkslammet och vi fick den här mycket typiska sammansättningen och utseendet på den här bergarten. Den gröna färgen, den kommer just utav ett vulkaniskt material som kallas serpentin. Och sen har värme och tryck under senare årmiljoner gjort att den här ursprungliga kalkstenen omvandlats till en marmor. Den här bergarten, den kan alltså ha lite olika färger också. Den kan vara mörkare, svartare, gråaktig, men det är mycket karaktäristiskt att den har en flammig färgskiftning och bildar sliror. Just de här slirorna förresten, det är någonting som konstnärer har försökt att ta fasta på när man utför så kallad marmorering, det vill säga att man försöker efterlikna naturen på träpaneler och liknande. Då är det den här slirigheten hos framförallt kolmårdsmarmor som man vill försöka efterlikna.